¿Quién está? Fernando Vihar Ko Samelikamed Tvo Osen M Samelikamed Fira. Por de Andra, sorry. Varför skriver jag i där nu? K ska det vara. K är lika med negativ 1 och sen M är lika med 1. Okej, så vi kan ta fram vår graf. Och då så har vi för det första M är lika med 4, där är den. Sen den skulle gå upp också 2 steg, varje steg till höger. Det var inte det. Jag gör om. Okej. Där är det. 4. Och sen där är det. Okej. Och den andra ska vara, vi börjar med 1. Och sen ett steg till höger och sen ett steg neråt. Så den punkten är de skär varandra och det är lösningen. Så har vi x är lika med negativ 1 och y är lika med 2. Så. Okej. Vi ska prova b. Vi ska bara förbereda. För här är det ju k är lika med 0 och m är lika med 4. För det andra, så k är lika med 3 och sen m är lika med negativ 2. Ska vi titta på grafen nu då? Där. 4 säger den. Så k är 0. Sen den andra är negativ 2. Sen vi skulle gå upp 3 steg. Där är det. Så den här punkten är lösningen. Så det ska vara. Sorry. Det här ska det vara. X är lika med 2. Y är lika med 4. Är lösningen.